Newton eller femton. Om du fördubblar sidan en kvadrat så blir kvadratens area 4 gånger så stor. Så om vi tittar på en kvadrat så, och sen fördubblar vi det. Vi säger så. Så är det x. Vi fördubblar där. Och arean på den här lilla, arean på den här är x upphöjt till 2. Och arean på den stora är 2x i kvadrat. Därför att här är 2x också. Så har vi 4x upphöjt till 2. Vad är frågan? Så blir kvadratens area 4 gånger så stor? Ja, det är det. Därför att, ser ni? Vi har x upphöjt till 2, den andra och den är den mindre och den större är 4x upphöjt till 2. Så det är 4 gånger. Nu visar att din slutsats alltid gäller. Jaha, förlåt. Vi skulle ha gjort det med utan bevis först. Ni skulle ha gjort med till exempel 2 och här är det 4. Och den här är 2 gånger 2 är 4, 16. Så det är 4 gånger. Om ni har 3 till exempel, 3, och här är det dubbla, 6, så har vi 9 där, och här är 36. Så 4 gånger 9 är 36. Så det finns 4 gånger här, 4 gånger 4. Och det gäller till alla också. Så här är A, är B, har jag gjort, tvärtom, och här är A. Tyvärr blev det så.